Jag är ju alltså uppfödd i... Jag växte som barn upp i Dalarna. Dalarnas landskap var ju mig väldigt kärt. Med älven och åsarna. Och skogarna. Det är en så liten stad det här. Den badar fötterna i älvvattnet och sjunker i stilla slummer in i grönskan. Hedemora var mitt förslag därför att jag tyckte det var skojigt. Den passade som stad och dels så hade jag ju min morfar och mormor begravda där. Och sen både mor och far bodde på Våroms, alltså på det här gamla sommarstället. Mormors och morfars sommarställe. De bodde några mil därifrån. Så att en kväll så åkte jag upp och hälsade på dem. Min son hade då en bil, förstår du, med chaufför som körde mig upp. Och det gjorde jag ju bara för att mor och far skulle bli lite impade. Det var ett sånt här turisthotell uppe i Dalarna, där i mina egna trakter. Uppe vid Siljan, underbart vackert och god mat och gamla tanter och farbröder. Det var en... Och jag tyckte plötsligt att det var skojigt att skriva. En söndag på botten av Tåredalen. Jag mår inte särskilt bra. Vill du ha medlinande? Ja, tack. Varför gifta dig med mig? Jaså. Så och åkte vi lite tidigt en morgon i soluppgången. Och så var vi där i kyrkan. Det var en höst då. Så var vi där i kyrkan hela dagen. Och såg hur ljuset rörde sig och hur det förvandlades. Och då just upplevelsen av det här skugglösa ljuset, det gjorde väldigt intryck på oss bägge två.